Det var en otroligt vacker begravning. Mycket folk och mycket känslor och mycket vackert. Jävligt vackert. Och högaktningsfullt och pompöst och stort. Och kärleksfullt alltså. Så här. Och lite rock'n'roll också. Så här. Vad hade han tyckt om det? Han hade tyckt jättebra om den här begravningen. Ja. Det var jättevackert alltså. Ja. Och så mycket folk också. Så det, blir en... det var som att det bultade ett stort hjärta uppe i himlen där hela tiden. Så här. Som... Och Micke var ju speciell på det sättet att han kunde ju alltid stanna och snacka med människor. Och jag brukar säga som det, de gångerna, du vet, när vi stötte på varandra så sent som bara för ett halvår sedan, nej lite mer på Hornsgatan. Så bara plötsligt stod han hade bråttom, jag hade bråttom, vi stod där bara snacka. För han kunde snacka. Och jag kan snacka också. Så det var två snackare va? Och käften gick så här va. Och det var alltid lika kul så att ja det är så här spontanitet liksom. Ja. Så det, ja. Men det var en fin begravning. Hur... kommer det att bli här framöver nu? Hur det kommer bli? Ja. Ja, det blir en saknad. Men the show must go on. Det hade Micke tyckt också. För fan, vi måste ju fortsätta jobba ändå. Så kan man ju ta med sig en erfarenhet av Micke, hur han jobbade. Så där, va? Så kan man liksom, för han var ju som, sådär, han var som ett vått manus va, regnindränkt va, som man sen slängde på marken och sen tog upp och sen, ja, sen jobbade han va. Så att han hade en speciell teknik alltså. Så att ja, gud vad svamlar. Men alltså, nej, men det är klart att det är alltid tråkigt när kollegor går och dör. Det dör ju kollegor hela tiden så här, som faller av från tiljan och från filmarbetet så att säga. Så att det är synd, det är tråkigt. Det finns många man saknar faktiskt alltså. Man bara rada upp dem man saknar liksom, så att han... Vilket minne är det du vill bära med dig? Hans hjärta och spontanitet och hans garv, hans skratt. Han hade lätt för skratt alltså. Det kommer jag bära med mig.